Varmt välkomna allihopa till den här gökotan. Och Erika Bjerström, du är ju klimatkorrespondent på SVT. Vi känner igen dig från många olika sammanhang, från många olika världsdelar. Vi är så glada att du är här idag. Du har ju sedan 80-talet bevakat miljö- och klimatfrågor som utrikeskorrespondent i Afrika, USA och Europa. Men du flyttade tillbaks 2016 och såg ett förändrat landskap i Sverige. Och så skrev du den här boken, Klimatkrisens Sverige, så förändras vårt land till söder. Varmt välkommen, Erika. Tack. Och hur är läget? Du kommer ganska nyligen tillbaka från en resa i Marocko, vet jag. Det är därför som vi flyttade den här gökotan till dagens datum. Det skulle vi egentligen genomfört i november. Du kan berätta lite. Ja, det kommer att komma i Aktuellt ett längre reportage imorgon och i ett kortare rapport om det inte händer någonting annat stort som konkurrerar ut det här. Men jag har försökt länge att få filmtillstånd i Marocko, och därför att Marocko är faktiskt ett av världens mest framgångsrika länder när det gäller klimatpolitik och den gröna omställningen. De är uppe i nästan 50% förnybart. De har inte olja och gas som många av sina grannländer. Och de har också byggt världens största solanläggning för koncentrerad solkraft i Saharaöknen, som försörjer 2,3 miljoner människor med el, och drar nu elkablar under Medelhavet för att börja exportera grön el till Spanien, Portugal och också Storbritannien. Så de tänker att det här med grön el ska bli för dem vad oljan är till exempel för Saudiarabien. Och det här tyckte jag, som jag ofta levererar ganska deppiga reportage som klimatkorrespondent, så letar jag ju väldigt mycket just nu efter de konstruktiva lösningarna på det, alltså det som på riktigt kan hjälpa oss att ta klivet bort från det fossila samhället. Men också då projekt som är storskaliga, som verkligen på riktigt kan göra skillnad. Mm. Och det tyckte vi att vi hittade här i Marocko. När tror man, eller när ser man framför sig att det kommer kunna leverera storskaliga, så att säga, energilösningar från Marocko i tiden? De ligger i förhandlingar med Storbritannien just nu. Och elkabeln till Spanien är redan dragen, och de både köper och säljer el till Spanien. Så att de hade en supercool ny kvinnlig energiminister som sa att hennes passion var energimotorvägar. Så att det här är full gång. Vad spännande att höra. Och vi ska snart prata vidare. Det var bara intressant att höra din ingång. Men jag tänkte egentligen börja med faktiskt en annan fråga till er. Jag vill bara, nu när vi är alla 42 i mötet här, så tänkte jag hälsa alla välkomna återigen. Vi är naturvägledare från olika håll som är med i det här, som är flera kommunekologer. Vi har folk som är konsulter och egenföretagare, naturguider i olika sammanhang, anställda vid Naturrum och jobbar med hälsa på olika sätt. Så att, varmt välkomna ska ni alla vara. Vi får chans att prata allihopa sen, men nu så har vi ju dig med här, Erika, och det är oerhört spännande att få ta del av din bild och din bok som vi ska prata mer om här. Men jag tänkte faktiskt inleda med en liten metafor här för vad vi har hamnat här. Jag ville liksom hitta någon sorts startpunkt. Och jag undrar, vet ni vad jag har under skrivbordet här? Det är omöjligt att veta, men det är faktiskt mitt dagsutsläpp av koldioxid omräknat till rent kol. Alltså sånt här, stenkol. Ni vet ju alla hur stort koldioxidutsläpp vi har. Om jag var medelsvensk så släpper jag ut 11 ton koldioxid ungefär per år. Om man räknar våra totala globala konsumtionsutsläpp också, 11 ton. Hoppningsvis så har jag betydligt mindre, men som medelsvensk har det varit 11 ton. Men delar jag de här 11 tonen, 11 000 kilo med 365, så får jag ju mitt dygnsutsläpp. Och det är 30 kilo koldioxid per
dygn det blir. Men delar jag de 30 kilorna koldioxid per dygn med 3,67 som är omräkningsfaktorn, för varje koldioxidmolekyl innehåller en kolatom, så blir det, så får jag 8 kilo stenkol som jag har, ska jag visa lite grann här. Så här ser det ut. Det är alltså det koldioxidutsläpp som jag har varje dygn under det här, under mitt skrivbord. Det tycker jag alla nästan borde ha. Det är ganska tungt faktiskt, 8 kilo omräknat till rent stenkol. Det är för mig en påminnelse att det här koldioxidutsläppen som är så osynliga och som vi inte kan ta på något vis. De är en luktlös gas. De flesta har ju liksom, man hör om koldioxiden, men man ser den inte. Och det här är väl ett exempel på det. Och nu, och över till dig Erika igen. Jag ville fråga dig, hur gör du det här påtagligt? Men var kommer ditt engagemang ifrån i de här frågorna? Och miljöengagemanget är stort. Från början så är det, var det ganska deppigt. Min pappa dog i cancer när jag var 9 år och var sjuk länge innan då, för han dog när han var 31. Och jag fick bo då hos min mormor och morfar i Gävle när han låg på sjukhus. Och min morfar kom från Värmland och var född vid norska gränsen. Han var född 1890, så att han var verkligen från en annan generation på alla sätt, ett annat århundrade. Och för att trösta mig så tog han ut mig i skogen väldigt mycket, och han laddade så att säga skogen med magi. På värmlänningars vis så såg han liksom tomtar och troll, och när det var dimma så sa han att det var älvorna som dansade på ängen. Så att han laddade då naturen med magi och förtrollning, och jag var ju förstås ett väldigt ledset litet barn som behövde den här trösten. Och sen har jag liksom fortsatt, jag har varit fältbiolog och jag har gjort en kurs en månad i tropisk ekologi i Costa Ricas djungler med professor Daniel Jansson, som bjöd med mig, och Henrik Ekman som ni känner till också, min kollega på SVT. Vi fick vara där och bo, tälta i regnskogen en månad och fick lära oss oerhört mycket. Och nu har jag också sedan 4 år ett gammalt hemman i Bergslagen som ligger mitt i skogen utan grannar. Så att det är väldigt mycket kärleken till naturen, och jag tänkte på nu när jag ska träffa er då som har ett oerhört viktigt jobb. För det är verkligen min övertygelse om att kunskapen och kärleken till naturen är nyckeln också till att lösa klimatkrisen. Därför att det är bara om människor förstår vad det är vi har som är så fantastiskt och vad vi står att förlora i Sverige som det kan göra skillnad. Därför att det är en sak att läsa och höra om liksom Amazonas och tipping point i liksom tropiska skogar, men det är en helt annan sak att förstå hur Sverige nu håller på att förvandlas, hur klimatzonerna rör sig norrut med 11 meter per dygn, hur hela fjällvärlden nu räknas som boreal därför att det arktiska klimatet är i princip försvunnet då. Och det är ju som ni vet de varma vintrarna framförallt som håller på att förändra Sverige och vår natur. Så att för mig är det verkligen kärleken till naturen som är min drivkraft. Mm. Och den delar vi nog många med dig här i mötet. Annars som SVTs klimatkorrespondent, hur ser din vardag ut? Och vilka är dina största utmaningar i ditt arbete? Ja, en av de största utmaningarna just nu det är att folk faktiskt tycker att klimatfrågor är ganska tråkigt. Och att jag som journalist befinner mig också på public service i en miljö, redaktionell miljö där vi väldigt mycket jagar klick. Och där mina klimatanalyser och klimatartiklar existerar i en redaktionell miljö också med artiklar som folk tycker är mycket mer spännande och häpnadsväckande att klicka sig fram till. Nu påverkar inte det mina chefer särskilt mycket, för att SVT har verkligen bestämt sig för att ha en
ordentlig klimatbevakning. Jag tyckte ju länge att vi var lite dåliga på det, men nu tycker jag, då hoppas jag att ni håller med om att vi sen i somras verkligen så har, är det skillnad. Så att nu till exempel när jag ska lansera här Marocko, då måste jag liksom verkligen fundera i vassa vinklar, alltså hur ska man få människor att bli sjukt fascinerade av solkraft i öknen till exempel. Mm. Så det räcker liksom inte med att kunna frågorna, det räcker inte med att i mitt fall ändå ha ganska mycket idéer om nyheter, alltså säga att berätta sånt som ni, mina tittare, inte vet om. Jag måste också verkligen, utan att liksom slira på sanningen, vilket ibland ju blir journalistikens dilemma när man ska liksom vrida till det så att det blir jättesexigt. Mm. Så det är någonting som jag funderar väldigt mycket på. Men sen min dag är, jag har tillsammans med Mats Knutsson och några till, vi som kommenterar, vi har så att säga fritid, vilket gör att jag kan förväntas jobba när som helst. Jag blir inringd till morgonstudion, jag jobbar sent i Aktuellt, jag reser väldigt mycket, jag jobbar ofta söndagar, sitter hemma och skriver manus och sådär. Så att jag är verkligen gift med det här jobbet som klimatkorrespondent och tycker att det är ett otroligt fint uppdrag att ha fått. Det är det första gången som SVT provar den här tjänsten. Radion har ju också då, min kollega Marie-Louise Kristola är klimatkorrespondent på radion. Det är liksom ett nytt uppdrag som vi nu testar på SVT och på radion. Ja, just det. Det är spännande att följa de många inslag som du gör i SVT. Och något som du har gjort nyligen är ju att vara på COP26 i Glasgow. Vad är dina känslor efter det mötet? Jag bevakade Glasgow hemifrån här, men jag bevakade den dygnet runt digitalt. Jag tyckte ändå att Glasgow gav lite hopp inför framtiden. Jag hörde inte till dem som tyckte att det var liksom en katastrof och ett misslyckande. Jag tycker det viktigaste var att Parisavtalet visar sig hålla. Det fungerar som struktur. Det var inte givet. Hela det här med artikel 6, alla regler hur man ska reglera det här med en global koldioxid eller handel med utsläppsrätter. Alla de detaljerna lyckades man komma överens om. Och sen det kanske allra viktigaste tyckte jag var att länderna gick med på nu att ha årliga uppdateringar om hur deras utsläppsambitioner, hur det går fram och att de ska vässas. Innan Glasgow pratade man om att vi kanske ska uppdatera vart femte år eller vart tionde år, fanns det länder som tyckte. Så att det nu blir varje år, det tror jag ändå kommer öka pressen. Så att nu blickar vi framåt mot COP27 som ska vara Sharm el-Sheikh i Egypten. Och då tror jag att vi kommer få se väsentligt skärpta utsläppslöften från många länder. Och det var ju nästan ändå 150 länder som levererade utsläppsminskningar till Glasgow, även om vi journalister då gärna fokuserade på de länder som inte gjorde det, som till exempel Ryssland och Indien då, som kom med, tyckte jag, ganska märkligt löfte om 2070 och sådär. Men på det hela taget så tycker jag ändå att det är fantastiskt att världens alla länder kommer till samma plats och sitter ner och förhandlar och diskuterar hur man ska lösa vår tids ödesfråga. För att om ni tänker på hur polariserat det är och hur de geopolitiska spänningarna ser ut mellan till exempel Kina och USA, men också Ryssland och EU, så tycker jag ändå att det är inte självklart att sådana här globala politiska förhandlingar överhuvudtaget kan äga rum med tanke på hur den politiska situationen ser ut idag i världen. Mm. Är det något särskilt från COP26 som du tycker att vi som naturvägledare här i mötet har anledning att ha koll på eller ta till oss? Ja, britterna drev ju igenom att man ska koppla ihop det här med biologisk diversitet, biologisk mångfald med klimatkrisen. Det var ju särskilt beslut, det blev inte särskilt uppmärksammat, men det kan man kolla upp i slutdokumenten. Och det tycker jag, det är ju en av de viktigaste spaningarna också på grund av covid-pandemin, hur så att säga naturkrisen och klimatkrisen har så många gemensamma beröringspunkter.
Och det vi märker på SVT, det är faktiskt att när vi gör, bevakar detta och framför allt lyfter hälsofarorna med klimatkrisen, så får vi också flest klick. Det här är tittare och läsare väldigt intresserade av. Och jag var i Elfenbenskusten i maj och gjorde reportage när man just då pekade ut Västafrika som en möjlig ny hotspot för ett nytt covidutbrott. Och då kunde vi visa då i reportaget hur Elfenbenskusten har förlorat ungefär 70% av sina tropiska skogar, vilket har gjort att deras stora fladdermöss, flygande hundar, hade flyttat in i huvudstadens enorma träalléer i Abidjan och hängde i enorma klasar. Och då ska man veta att varje fladdermus bär på ungefär 5000 olika coronavirus. Så det här blev för mig ett väldigt bra exempel på vad som händer när människor och natur trängs ihop, därför att de gröna ytorna, naturytorna, då försvinner och slaktas på grund av olika former av exploatering. Och jag sitter själv här nu på Gärdet. Jag bor mitt i den här gröna nationalstadsparken, och jag bor mitt i den här gröna korridoren som binder samman norra och södra Djurgården. Och jag har en kattuggla som sitter i tallen här utanför ofta. Så det är ett väldigt fint exempel på hur man har lyckats tänka rätt när det gäller natur och utveckling. Mm. Du har en råttfångare i krokarna. Hoppas den kan häcka i närheten i någon uggleholk också. Ja, men då från COP26 till den här boken. Du flyttade ju så att säga hem inom situationstecken till Sverige 2016 och skrev den här boken. Så varför skrev du den och vilka reaktioner har du fått? Jag skrev den därför att, som du sa, jag flyttade hem, och då... Jag har ju varit utrikeskorrespondent de senaste 20 åren. Men eftersom jag började som miljöreporter så har jag ju alltid haft den här gröna blicken när jag har rest i länder och alltid gjort klimatreportage och olika former av miljöreportage. Och mina sista år i USA kom ju att präglas bland annat av skogsbränderna i Kalifornien, och jag var i Louisiana och gjorde havsnivåhöjningar. Och att klimatkrisen blir ju så att säga mer och mer synlig och har gått från att vara en abstraktion tyvärr till en i högsta grad en verklighet, som vi ju vet, och som skördar liv. Men då när jag kom hem så var det ju den här skogsbränderna, hade varit i Västmanland, och vi gick in den här sommaren 2018 då faktiskt 700 människor dog av värmebölja. Det har Folkhälsoinstitutet konstaterat. Och det sammanföll då att jag hade köpt ett gamla torp och fick ju se då hur bäck, eller hur vår brunn sinade och hur renbuskarna dog. Och så kände jag, men vänta, alltså det här som jag skriver om och rapporterar om från Australien eller Madagaskar och Liberia och överallt jag varit, det händer ju faktiskt också här i Sverige. Därför vi är ett arktiskt land, och därför att uppvärmningen går dubbelt så fort i Sverige som det gör i världen globalt sett. Och att jag märkte att det här vet ju människor inte om. Och sen var det just ett seminarium där bland annat forskningsrapporter från ERF eller från SLU var med när jag utbildade i klimatjournalistik, där vi började sammanställa lite olika rapporter om det här med osynk mellan, ni vet, pollinatörer och pollinatörer och alltså bin och äpplen och äppelblom och hur fåglar kommer för sent därför smörgåsbordet är redan avdukat, därför att fåglar flyttar sida av ljuset och insekter kläcks utifrån värme. Och sen var det ju också den här berättelsen om vad som händer i fjällvärlden och med förbuskningen av kalfjällen och så, som grep mig otroligt hårt. Så då kände jag att här finns en berättelse som inte är berättad. Och då har jag just grundat det här på djupintervjuer med 24 olika forskare runt om i Sverige på universitet och lärosäten. Och sen har jag då försökt gestalta det här så att boken är byggd som en sorts Nils Holgersson-resa, kan man säga, genom Sverige. Var det några särskilda aha-upplevelser som grep dig när du gjorde de här intervjuerna och skrev boken? Jag frågade forskarna en och samma fråga mot slutet av intervjun, och det är: vad är du mest oroad över?
Och det som förvånade mig där var att alla hade ungefär samma svar. Och det hade inte att göra med brunifiering av sjöar eller förbuskning av fjället eller hur ska det gå för den vita förflutsnapparen och så vidare. Utan det handlade om vår demokrati. Att många var väldigt oroliga för hur vi ska klara den här omställningen, de migrantströmmar som vi vet kommer att komma när liksom stora delar av Nordafrika och också kring hela MENA-området blir svårt att odla och leva i. Att det fanns verkligen genuint en oro för hur vi ska klara det och fortfarande fungera som ett demokratiskt samhälle. En professor intervjuade sa att ja, det finns ju beräkningar att vi skulle kunna vara 50 miljoner människor i Sverige. Mm. Det klarar vi alltså. Men hur den politiska acceptansen för det är ju som vi vet ganska minimal om vi ser på hur stämningsläget var vid flyktingkrisen 2015. Så mycket funderingar kring resiliensen, den demokratiska resiliensen av vårt samhälle. Mm. Och du, ni som har läst boken, jag tror Eva du la upp en länk i chatten till hur man kan hitta den här boken. Den finns ju både som e-bok och som pappersbok naturligtvis. Och det blir väldigt konkret det du beskriver och de här olika exemplen som finns i den gör att det blir väldigt, väldigt påtagligt. Liksom också hur förändringarna sker i vårt landskap och vår natur utav klimatkrisen. Men om man ska liksom se på allmänhetens kunskapsläge, vad ser du att det största kunskapsglappet finns mellan verkligheten och vad folk i allmänhet känner till? Jag tycker inte folk verkar förstå hur irreversibla effekterna är av klimatkrisen. Att förlorar vi fjällvärlden så är den borta för alltid. Det är liksom, det är unika naturvärden som har skapats efter istiden. Och de förhållandena kommer så att säga aldrig komma tillbaka. Vi har ju dopat atmosfären med växthusgaser som ju kommer att leva tiotusentals år även efter det att vi, även om vi skulle idiotstoppa alla utsläpp, så fort kommer ju klimatuppvärmningen att fortsätta ett bra tag till. Det är därför det är så otroligt viktigt att snabbt nu få ner utsläppen. Jag menar, lingon och blåbär, kommer de finnas kvar i en allt mörkare skog? De kräver liksom ändå ganska ljusa ytor, framförallt lingon för då. Vitsipper kommer liksom inte klara det här, det är en kärlväxt, de kommer inte klara det här racet som sker nu när djur och växter migrerar norrut för att liksom försöka hitta den klimatzon som de ursprungligen uppstod i och trivs alla bäst i. Och det är klart att älgarna kan ju trava norrut, det klarar de. Och vi ser ju mer och mer älg liksom norrut och älgen kommer försvinna från Skåne om det inte redan har gjort det. Men vitsippan, blåsipporna, de kommer inte klara den här ekologiska racet norrut så att de kanske kommer försvinna. Och det tänker jag är nästan outhärdliga förluster. Mm. Det tror jag att folk vet. Och det andra är ju som jag nämnde nyss, hur bråttom det har blivit. Är det någonting den här senaste AR6-rapporten från IPCC visade oss, det är just hur bråttom det har reversibla tipping points man pratar om, att de verkligen har ökat. Och också hur entydigt man nu kopplar extremvädrenas ökande frekvens och intensitet med den globala uppvärmningen. Det är för mig verkligen nyckelpunkter just nu. Och där, men jag kan ju känna som ni och som du sa Eva, man har liksom pratat om det i år. Jag har jobbat som journalist nu i 40 år, började som miljöjournalist. Och det är ibland ju svårt att inte ta det som ett rent personligt misslyckande att inte kunskapsläget har varit större, fast jag har verkligen pepprat tittare och läsare. Jag var ju miljöjournalist på DN i 10 år också innan jag kom till TV. Men jag tror att vi håller det här ifrån oss. Det finns mycket intressanta psykologiska mekanismer som jag också tar upp i boken som gör att vi förmår inte riktigt, vi orkar inte riktigt ta till oss det här. Mm. En sån här sak som du nämnde här, det tycker jag är för mig en väldigt, det här är ju en linjal som är en halv meter
Och det här är något, ett mått man kan ha i 50 cm kan man ha i huvudet, för att under det här mötet, så om vi tänker att det är en timme, så tyvärr så förflyttar sig klimatzonerna en halv meter under den här timmen. För det är det som du beskriver i boken är... Ja, 11 meter per dygn. 11 meter per dygn är den förflyttningstakt. Och du beskriver också hur man har kommit fram till den siffran. Och jag tycker det är en av de här väldigt konkreta sakerna som gör att det blir väldigt påtagligt hur snabbt det här ändå sker och hur naturen inte har en chans att hänga med i det racet som du beskriver. Och jag tänker så här, vi har ju, som vi vet, så har vi opportunister i naturen och både vinnare och förlorare, men att naturen förändras, att de varma vintrarna har gjort att invasiva växter och bakterier och skadeinsekter och så överlever och så. Det är så att vi kommer kanske ha liksom blåkråka, vi kanske, jag vet jag, får kolibri till södra Sverige så småningom, men vad hela liksom den arktiska floran och faunan ska ta vägen, ja, det är ju kört, säger många forskare. Det finns ingenstans liksom norr om Sarek, alltså de hamnar i ishavet. Det är där det blir extra påtagligt när man kommer till de köldkrävande arterna som du beskriver i boken också. Jag tänker så här, när du gör tv och vi som kommunicerar i våra olika roller på olika sätt, när du kommunicerar och gestaltar klimatkrisen, hur har du ett exempel som du ser som extra relevant att berätta om? Hur gör du det konkret? Jag berättar ju ofta om väldigt komplexa skeenden. Som till exempel nu rent konkret med Marocko. Jag ska åka till Marocko och jag ska göra jobb om solkraft. Då vill jag hitta en gestaltning, alltså ett kroppsligande av det här. Och det kan vara en människa, men det kan också vara att man skildrar någonting ur en blåsippas perspektiv. Men man måste liksom hitta någon sorts mikrokosmos, tror jag, som kan beröra känslomässigt för att sen expandera bilden och ge liksom det fakta komplexitet. Så att nu med Marocko så råkade jag hitta att man har en by vid Essaouira vid Atlantkusten som är Nordafrikas första by som drivs helt och hållet med solceller, ett lokalt litet kraftnät. Det är ju så man tänker att det kommer bli för dyrt för de här länderna att bygga liksom nationella kraftnät så att alla kan kopplas upp till el. Indien tänker ju likadant, utan då gör man små lokala kraftnät. Och då åkte vi hem till en berberfamilj som precis hade fått el bara för några år sedan. Och så frågade vi dem, vad betyder det för er att ha el? Och då gick de runt och visade oss, och de red ju på åsnor och det såg ut som i Bibelns dagar i det här lilla huset de bodde. Men de hade ett supermodernt rostfritt kylskåp, och han sa att jag förr när vi köpte mat på marknaden på sommaren, då var ju tvungna att äta upp allt samma dag för sen ruttnade. Men nu kan vi förvara kött och ost och så i en vecka. Och barnen fick ju gå och lägga sig tidigare vid 7. Men nu kan de sitta upp och läsa läxorna. Ja, så att då försöker jag på det sättet ge en bild och kanske liksom gripa tag och förstå hur, ja, något vi tar för självklart revolutionera livet fortfarande för de som inte är lika lyckligt lottade som vi som är födda i Sverige. Och efter det så kommer det att handla då om den här ganska James Bond-tekniken som är väldigt så här, ja, wow-faktor och en helt annorlunda samtidsbild än de här bibliska berberbyarna, men allt samsatt sida vid sida som det ofta är. Så tänker jag rent liksom pedagogiskt att jag försöker lägga upp många av mina jobb. Det där är något att ta till, hur man kan personifiera, förmänskliga och göra det levande på så vis. Jag tänker när jag läser din bok så ett exempel som då inte är från Sverige som du beskriver på slutet, det är just hur omställningen sker väldigt snabbt i Spanien där man lägger ner kolkraftverken och där det skapar en desperation i byarna och en man som du pratar med där i boken. Och det är väl också ett bra exempel på det du beskriver här innan, hur demokratin måste med. Vi måste få med oss många människor för att kunna göra den här omställningen som behövs i samhället.
Om man lämnar stora grupper utanför så blir det väldigt, väldigt svårt. Men det handlar om klimaträttvisa. Det är något jag ofta tänker på. Det kommer jag ägna mig ganska mycket nu under vintern i några reportage jag ska göra. Alltså hur klarar den här snabba gröna omställningen som utmanar väldigt mäktiga ekonomiska intressenter utan att människor, låginkomsttagare då, eller öka på polariseringen mellan glesbygd, alltså landsbygd och storstad. Alltså det är en jättestor politisk utmaning verkligen. Och det måste man ha med sig hela tiden. Men vilken roll har vi som naturvägledare i att, om vi återknyter till det, att kommunicera om klimatkrisen? Hur skiljer den sig från din roll som journalist? Min roll, den viktigaste skillnaden är att jag är journalist. Jag är konsekvensneutral. Jag skulle till exempel kunna göra ett reportage om att det är helt rimligt att den här gruvan i Kallak faktiskt blir av och att man faktiskt måste exploatera naturen. Och det kanske får ryka något naturreservat för att vi behöver jordartsmetaller till vår batteritillverkning. Det vill säga, eller jag skulle släppa fram röster som hävdar det. Jag kan inte alltid så att säga, befinna mig på naturens sida, utan måste i mina reportage låta alla röster komma till tals på lika villkor. Och det kan också innebära, jag menar, skogsbolag och gruvnäringen och de intressenter som kanske traditionellt sett står i opposition till naturvårdare. Där måste jag vara objektiv helt enkelt och allsidig i min rapportering. Det är min skyldighet under liksom, de publicistiska regler som jag lyder under. Vad er uppgift är, det är väl inte riktigt upp till mig att säga, tycker jag. Men det är klart att den här, som jag sa inledningsvis, att kärleken till naturen, kunskapen om naturen, ditt exempel där Per med stenkolet och sådär, alltså alla former av pedagogisk visualisering är ju fantastisk och viktig, och framförallt till barn, tänker jag förstås. Att just den här som min morfar gjorde med mig, den här känslan av magi och att naturen är en plats liksom att finna tröst. Det sägs ju att för svensken är ju naturen vård i vår kyrka, och att förmedla det som en möjlighet till barn som liksom sitter med sina liksom plattor och mobiler och dataspel och så, att det också finns en helt annan verklighet som tar upp alla sinnen och som kan vara spännande och äventyrlig och med raviner och klättra i träd och allt det där. Det är ju fantastiskt. Att skapa en relation till naturen, att hjälpa människor att hitta den relationen, det är ju en uppgift. Utan att bli präktig, liksom. Men det behöver man inte bli, tänker jag, för att liksom, det finns ju knappt något mer spännande än att paddla en kanot. Vi ska alldeles strax vidare, men jag är lite nyfiken. Så här, har du något tips om hur vi naturvägledare ska göra när vi vänder oss till media och vill lyfta de här frågorna? Hur menar du då? Hur skulle ni vända er till media och lyfta Alltså, vi kommunicerar i olika sammanhang. Vi har ofta olika målgrupper för det vi gör. Vi vill ju ofta kanske lyfta den här typen av frågor. Om vi pratar om klimatkrisen och dess påverkan på Sverige. Har du några tips till hur gör vi om vi vill nå ut i media med detta? Har du något tips till oss där? Jag tror att jag ska passa mig till det faktiskt. För att jag är liksom inte medierådgivare så. Men och jag kan inte riktigt påminna mig om att jag i mitt jobb har blivit kontaktad just av natur. Det är klart att det är ju liksom, om ni har roliga exkursioner och sådär, så är det väl alltid ett tacksamt reportage att liksom, men det antar jag att ni redan gör, att ni bjuder in pressen om ni gör exkursioner och sådär, eller? Det vet jag att många gör i många olika sammanhang. Jag tror alla här i mötet har också många egna idéer om det. Men tack Erika, det är fantastiskt att få ta del av din,
din bild. Mm. Och som du varit inne här på, att visualisera och göra det, saker och ting påtagligt, är en viktig del i hur man kan berätta om de här frågorna. Jag tänkte, Eva, får jag skicka ordet till dig? Ser du några frågor du vill lyfta från deltagarna innan vi går vidare? Stort tack, Erika. Ja, tack Erika. Så intressant. Jag tänker att lite grann av det, ett svar på alltså den här frågan, vad du faktiskt verkligen har gjort med den här boken, är ju att du hjälper naturvägledare med det som ju är våran paradgren. Det är ju faktiskt att vi befinner oss där ute i landskapet och upplever saker, förstahandsupplevelserna där. Och där kommer du med väldigt mycket underlag just som kan vara av glädje och nytta för just i den situationen. Mm. Tack. Så det är jättefint. Vi ska se, vi hade en fråga här från Katarina Wiklund. Är det samma kunskapsglapp bland politiker, företag som hos privatpersoner, eller är det andra sorts glapp eller kunskapsluckor där, frågar hon. Svårt att generalisera, tycker jag. Jag träffar ju företagsledare som är oerhört kunniga om naturfrågor och också politiker. Det beror ju väldigt mycket på personligt intresse. Så det tycker jag är svårt att säga. Och idag tycker jag överhuvudtaget att kunskapsnivån om klimatkrisen som du pratade om inledningsvis, Eva, att den är ju väldigt stor i Sverige idag generellt sett hos olika former av offentliga aktörer. Det är också i elfte timmen som det har blivit så. Mm.